loven. Good. Thanks for that. Ja, då om alla är klara så säger jag att under en tid av 9 minuter 38 skott eld. Jag tror jag fick det. Högt i raden då.
skjuter någonstans rätt upp. Kan du snälla se till att den skjuter på mitt då? Jag tappar kornet på. Det är inte jättelätt. Är det så här? Jag har fortsätter ladda ojämnt alltså. Ja, jag gjorde det. Fan, kom igen nu då. Jag hände på en 10 minuter. Ja. Någonstans uppe till höger. Jag försöker skjuta lite i pappen där för att se ungefär. Ja, det måste vi vara. Ja.